God morgon allihopa. Ja, men det var ingen fara, för det var i hagen bara. Nej, men du. Snyggt där. Håll på ytter nu så du kommer. Eller ska du rida lite? Så ja. Chloe, nu får du gå ner därifrån. Svänger du runt eller Ulrika? Så du inte rider på henne, men det är bra. Smacka på. Håll ytter så att han jobbar sig ner på tygen igen. Där ja. Lugn och still med händerna, Hailey. Ja, jag vet. Det är bättre. Akta, Ulrika. Super bra. Använd rösten om du tycker att han går lite för fort. Nu var det ju några dagar sedan du red också. Jag kan ställa fram konerna så du kan rida ditt program om du vill. Men öka inte än, Hailey. Hela vägen in där. Inga slarv i hörnerna. Och så är det halt. Hej kompisar. Alltså, hey. Nu är vi hemma igen. För vi var ju i stallet och sen så åkte vi hem till Lilly och så åt vi lunch där, eller jättesen lunch. Och nu är vi hemma och nu ska det komma gäster hit också, så det är så här mycket gäster. Men vi tänker vi filma lite under våran meetup. Hailey får väl filma lite ihop med Nelly kanske. Och jag är hemma. Pappa är hemma. Woho! Och jag står. Jag tycker det är så himla fint här hemma idag, det är så ordning och reda. Det är bara köket i stöket, men vardagsrummet är faktiskt väldigt... väldigt ordning och reda. Vi har tänt lite ljus och gjort fint. Och nu är det inte många dagar kvar på det här året. Nej. Hoppas alla går in och prenumererar som kan. För Hill vill ju ha en hamster. Jag vill raka mig. Ja. Vad kollar du? Jag vill ha min hamster! Jag vill ha min hamster! Chloe, vad kollar du på tvn? Pippi Långstrump. Nej, vilken var det? Petsson. Petsson och Findus. Jo, du försöker förklara för Petsson i katten och Findus i gubben. Jaha. Vill du gå igen? Och var det nere i frukost då? Spelar ni Star Stable? Ja. Du måste ha tärn sig så det blir lustigt. Jag ska bli så snabbt som jag köpte sånt här bas och så var det inte lustigt. Nej. Vilken server var det nu? Det hette då? Fluffy Unicorn. Jag ska bara byta man. Men hur kan det vara så att din häst är på högre level än dig själv? Det vet inte jag heller. Men varför är hästen inte glad då? Det borde du kunna svara på, Nelly. Ja, men maten är varje dag. Nähe. Idag. Ja, ja. Jag förstår. Vad är det? Vad är det? Vad är det? Vad är det? Vi kan bygga vidare så vi kommer ut varmrum. Jag har bytit man så jag har den långa manen nu. Okej. Jag har Chloe, vad gör du där? Leker du med tåget? Jag står just nu.
Går den inte? Vet du vad jag tycker du gör då, Chloe? Säg till din pappa. We got a summer of the kind of movie love. All in for some more of anything that comes along. All forever high above the kind of feeling of letting go and go free falling, living on top of the world. Blue skies and night swims never keeping track of time. Solid skin driving and the light can breathe is you, so I jump in. Killa så försiktigt gillar ju du när man gör, ja, Chloe. Ja, ni får gosta. Den här har jag sett. Har du sett den här? Inte. Jag har faktiskt inte sett den. Nej, de där gifter sig och vill Sune gifta sig. Men jag kan se jag inte. Va? Jag vatten. Vatten. Du får vänta vatten. Jag kan hämta till dig. Men, ja, nej, men. Men vi har dricka. Gos. Hittar ni varandra någon gång, eller? Har ni gjort det nu? Ja, fast hon fixar mitt stamm. Jaha, nice. Mamma, jag kan ta en bild på er också. Du är snäll, Chloe, va? Gosa. Jag får gosa så här mysigt. Kramas lång... Ja, wrestling. Jag säger det, hon är wrestling. Hon var snäll. Så han inte får ont. Så, nu har vi haft besök hela kvällen. Det har varit superduper trevligt. Sa du gärna för vilka det som ska komma? Jag har filmat dem. De har varit med. Familjen Steverin. Och nu ska vi snart på lägga oss. För Jennifer, hon är trött. Jag är inte särskilt trött. Men alltså måste man ta en dagens fråga? Ja. Men jag har en bra fråga här som inte är en dagens fråga som jag tycker att vi ska lyfta. En bra fråga då? Ja. Då är det så här. Disa. Hon skriver så här. Kan ni inte ha fanträff på Göteborgs Horse Show? Om inte, ska ni komma dit?
Det är klart vi kan ha en fanträff på Göteborgs hårshow. Det tycker jag, hur anordnar man en sån? Jag tror vi kommer ha det bland, typ i Agres monter. Jag tror vi kommer ha något på PS. Vi kommer ha någonting som har hela event. Hela hårshowen, alltså själva mässan, har vi ju ett samarbete med. Så att vi kommer nog vara lite överallt, tror jag. Jag tror så här, att vi kommer på mässan nästan alla dagar. Jag kan nästan säga att vi kommer vara där alla dagar. En liten stund. Jag kommer vara det. Och vissa dagar ska vi även befinna sig på tävlingarna, men det är inte alla dagar. Sen har vi en till här. Jag ska bara ta fram den. Vad fan tar du här igen? Svor jag. Jag har den här. Är ni släkt med Joel? Ja, det kan man nästan tro. Men det är vi absolut inte. Han är ju från Stockholm och det är ju inte vi. Så att... nix pix. Men han hade kunnat få vara släkt med oss om han hade velat. Det är mycket sån här ringar bara. All kraft i er. Vi ska se. Jag hittar en till. Skit i det. Åter till Göteborgs hårshow tycker jag. Vilken datum är det ungefär? Februari 25-ish. Tror inte jag tar fokus. 25 februari-ish. Du vet att vi kommer vara där fredag, lördag. Då kommer vi vara inne på tävlingarna. De andra dagarna är vi bara där och hangarounds. Men imorgon ska vi på hockey. Och dessförinnan ska vi greja det gamla huset. Plocka ut lite grejer. Och kanske är det bara en tvättstuga med. Vi får se. Jag tror att... jag vet inte vad ni har gjort idag. Jag vet inte vad ni har filmat riktigt. Nej. Jag har inte varit med. Jag har varit och jobbat lite wild idag. Wild and crazy. Ja, så jag kan inte säga så mycket om det. Men... jag tror det blir bra. Jag skulle vilja hitta en fråga. Hade du läst en dagens fråga eller? Jag hittade den. Jag stämmer på att jag hittar den igen. Mm-hmm. Jo, 050 in i videon igår som lade upp igår. Är det du som rider då Jennifer? Det är det nog, ja. Det är Jennifer som rider. Hon är grym. Så nu går vi och lägger oss. Vill du ropa hej då Jennifer? Tack och hej leverpastej. Hej då. The great yellow sun is reflecting in your deep blue eyes. The day has begun. You spin around, you spin around.